Ja, nej, men vad kul. Jag, som sagt, jag såg ju då för länge sedan det avsnitt gjorde med Annika Frans där. Då berättade ju lite min story och sådär. Sen så, jag tror det var något jag började prenumerera på kanalen redan då. Eller jag kommer inte ihåg, men i alla fall så såg jag att du dök upp i flödet nu med din. Du har ju storsatsat här nu på att lägga ut dagliga klipp då. Så tänkte jag så här att, men vad roligt. Och så kände jag också så här att det du pratar om är ju otroligt viktigt och intressant. För jag själv då liksom, man har kanske alltid haft med sig det lite med självläkning, att våra inre styrkor och så då, men man kanske inte riktigt ändå så har fattat grejen eller alltså förstått det här på riktigt. Och så, ju mer kontakt man har fått med andra människor som håller på med detta professionellt, så har man ju liksom lärt sig otroligt mycket på sig själv och börjat göra självstudier och man börjar inse mer och mer då, liksom hur det fungerar. Så att, så det får du jättegärna berätta om här i detta samtalet också då, liksom. Men jag tänkte vi kanske ska börja med att om du bara presenterar dig själv lite grann också då, Lisette. Ja, men fint. Ja, tack för att jag fick vara med här. Det är jättespännande och spännande samtal. Ja, det här är ju ett område som är, ja, det ligger nog i tiden, speciellt också. Jag tänker i med allt att vi öppnar upp till mycket större medvetenhet på flera sätt. Så, och hälsan är ju grundkraften i livet, som jag brukar säga. Så utan den så påverkas så många andra livsområden. Så att det är så viktigt att vi har den kraften med oss. Men ja, när jag kom egentligen in i hälsans värld i takt med att eller egentligen samma dag som jag fick diagnosen reumatoid artrit. Hade, som är svår, eller ja, för mig var det var svårt för mig, så att säga, för att det var verkligen i hela kroppen. Det var varenda led i hela kroppen, så det var ganska kraftfullt, kom det för mig då. Det är en form av ledgångsreumatism. Ledgångsreumatism, ja, precis. Och den inflammatorisk ledgångsreumatism är det väl också, ja, står det väl som då. Så jag blev riktigt sjuk, helt enkelt. Jag tog mig ut ur sängen till slut där innan. Och jag hade egentligen inte, ja, och jag har ju delat det här lite grann också, så får vi se om vi kommer in på det. Men bara för att presentera då, så fick jag ju min diagnos där och fick även till mig som en kanaliserad tanke att jag ska bli frisk i den här chocken av att få det här. För jag var ju ung då, eller yngre kan man säga. Så hade det hela livet framför mig, och att då få den här diagnosen som egentligen skulle innebära en plågsam väg in i döden, var så jag kände. Eftersom den anses vara då, ja, dels obotlig och sen degenerativ, det vill säga att man blir långsamt sämre, och det enda man gör på något sätt i behandlingen är att försöka bromsa den här processen så mycket som möjligt, och att man ska göra livet så drägligt som möjligt med smärtlindring och lite allehanda medikament och behandlingar och så här. Alltså på traditionell väg då. Så det var, därför blev det så, ja, det var ju livsomvälvande. Så där satte jag av på, jag egentligen tog första stegen in i hälsans värld. Hälsa för mig var nog mer kopplat kanske till skönhet, eller ja, men det är klart att man ska liksom träna för att hålla sig, ja, men smärt eller liksom, alltså det var mer kopplat så, tror jag, alltså om man får reflektera bakåt, än att det handlade om att det fanns verktyg här för att, ja, men återskapa hälsan. För att på något sätt så var ju, när vi har hälsan så är den förgiven på något sätt, och när vi så att säga förlorar den, det är då som det här kommer upp så väldigt, ja, men tydligt. Och där vi börjar söka efter det här då. Eller lösningar på situationen då, såklart. Och så blev det ju för mig. Så jag kallade det nog för hälsans värld, för det är ju någonting som öppnades upp där. Det var ju, det här är ju, det är en helt ny värld på något sätt i naturliga hälsans värld, som att lära sig och få förståelse för och sådär. Så sedermera så utbildade jag mig till ayurvedisk hälsovägledare och yogalärare. Så det blev en seger när jag höll mina första yogakurser där, med tanke på att det är rörelseorganen som sjukdomen så att säga är då. Så det var helt fantastiskt. Så det ägnar jag mig åt under flera år då. Sen så har det egentligen ända sedan 07 då, 2007 var det, som jag
startade min verksamhet och hållit på sedan dess egentligen med hälsovägledning och sedermera som kom healing och energy work som jag kallar det för också då. Och med en helhetsstrategiskt arbetssätt kan man säga att, att det är både det inre och yttre hälsoprocesserna då som jag brukar beskriva det som. Så, så det är väl det. Så det var väl genom min sjukdom och den, så förutom jag folkhälsovetare också. Så att jag gick även högskolan och så. Men egentligen så är det min, ska man säga, visdom utifrån perspektivet mitt helande lidande då. Som jag har vaskat fram det mesta av, ska man säga. Ja, men både den visdomen och den kunskapen och det jag kan förmedla till andra då. För att jag själv har, ja men, tryggalagt den här vägen då, från sjuk till frisk. Så. Men jag bara undrar lite där då när du fick den här domen då, om man ska uttrycka sig så. Ja, det kändes ju så. Ja, det är ju också så här ett dilemma tycker jag det här att generellt när liksom läkare uttrycker sig på sånt sätt, för att det är ju lätt att känna att man ger upp, att okej, okay, man accepterar någonting då som man, ja, som du är ett bevis på då, att man kan ta sig ur då, så att, men jag bara tänkte på det, vad var det som gjorde då liksom efter den här domen då, vad var det som gjorde att du liksom började titta på alternativ, eller vad fick du någonting till dig, eller alltså, vad var det som gjorde att du liksom kom igång och vi kommer att prata lite längre fram här då, om vad som gjorde att du liksom flummade. Absolut. Ja, för att jag var ju i vårdsammanhang då genom att jag då hade fått min diagnos och sen gick jag ju då när man hade recept i handen då på den tiden med papper i handen och hämta ut och så. Jag gjorde ju det också. För det, ja, där och då så fanns det ju inget annat. Men det första som jag kände på något sätt var väl att men det måste ju finnas någonting jag kan göra. Och dels så var det den här, det som jag beskrivit tidigare sen, den här logiska tanken som ändå stöttade mig i den här känslan som kom av att jag skulle bli frisk eller att jag skulle göra precis vad, allt jag kunde för att finna en lösning på den här situationen. Men det var den här logiska tanken som ändå stöttade mig i det, för att jag tyckte ändå att det var konstigt, för jag har ju varit i balans och nu är jag inte det. Det är ju någonting som har skiftat i min kropp uppenbarligen. Sen kan det ju vara mycket som har skiftat, det kan vara liksom vägen tillbaka där, kan det kanske vara svårt att finna den lösningen, det kan vara, ja, ta tid, vad helst. Men när med den tanken så började jag liksom slänga upp liksom, men vad är det som påverkar min hälsa? Ja, men det är vad jag äter, det är ju, ja, men hur jag rör mig eller så här. Så jag hade nog kanske närmast till mig att tänka så, ja, men finns det någonting jag kan göra med kosten? Och det nämnde jag ju också till läkarna när jag kom ja, på återbesöken och så där. Men det fick jag ju väldigt tydligt att, ja, men nästan med en liten fnysning så där att man kan, ja, men visst, alla mår bra av att äta bättre, så det är klart du kan göra det. Men det här, du har ingen hopp om att bli frisk. Sa han då. Men någonstans så hängde jag kvar i det där. Och väldigt tidigt så kom ändå, för jag hade en studiekamrat som var lite, ja, men klok gumma så där, och hade ju några ska man säga, år av att vara inne mer på mer naturliga, förstod jag då senare att hon är, ja, en naturlig väg och så här. Så hon sa väldigt tidigt att det finns något som heter reumatikerkost och ja, började hjälpa mig. Och hon själv hade gjort, eller gjorde zonterapi som hon även erbjöd mig sen. Så jag fick några behandlingar av henne och så där. Och där kom då ett forum, för hon i sin tur hade en vän som själv hade gjort massa reningar och så där. Jag beskriver lite grann i min bok som jag har skrivit kring liksom min väg då. Och så där fick jag väldigt mycket nycklar och så kom det boktips den vägen. Så det började liksom lite på den vägen. Och sen så testade jag ju också då. Jag skulle börja göra växtmjölk då. Det var på sesamfrön då första gången. Och då på den tiden så hade jag ju ingen riktig mixer. Och så det blev liksom väldigt, väldigt trevande i väg då. Och sen så visste jag ju inte hur, på vilket sätt jag skulle ändra kosten. Men i den här reumatikerkosten då som de pratar om, så var det ju då animalier då och komjölksprodukter som inte skulle ätas. Så det var ju det jag åt. Det var ju 100% av min kost då. Så det blev ett stort
Så även om jag samtidigt kände att ja, men du måste kunna förändra någonting. Och sen när det då innebar det där att 100% av min kost skulle försvinna, så blev det ju ett jättemotstånd och svårt. Vad ska jag då äta och sådär. Så grönsaker var inte så mycket på menyn när jag växte upp sådär. Så det blev en väldigt stor omställning. Mm. Jag tänkte också, du nämnde ju lite här också, för du har skrivit en bok som heter Hur smärtan kom livet. Ja. Den finns ju, jag har ju inte läst den själv, men den beskriver väl den här resan du har gjort. Jag vet inte när du skrev boken, men... Jag började ju skriva för många år sedan. Ja, så det har blivit som en dagbok då, kan man säga kanske. Ja, jag publicerade den nog första gången 2013 tror jag. Mm. Precis, och då hade den en annan titel som hette Inte mindre än frisk. För att den, och det var för att den energin av att jag kommer inte ge mig för jag når det här, för det här måste gå på något sätt, att det kom då. Sen fick jag här att jag skulle egentligen, alltså resan i sin helhet blev ju en utveckling och en transformation för mig. Så därför sen kom den här titeln av Hur smärtan kom livet, för här där kom ju det, och egentligen hälsan handlade om att jag ville ju få mitt liv tillbaka. Jag ville ju inte att det här skulle bli en plågsam väg in i döden för mig, vilket det inte blev då heller, men det, utan snarare tvärtom. Det blev helt fantastiskt. Men därför så ibland kan man söka att titeln Inte mindre än frisk kan dyka upp också. Men det är samma bok, men den är i ny version då. Ny release av den. Ja. Och den finns ju att beställa på din hemsida där, och en fantastisk hemsida, väldigt fin hemsida med mycket information och mycket kunskap där också då, och där du presenterar dina kurser och det du håller i då. Jag tänkte, om jag nu har räknat rätt, och så har du egentligen varit verksam då i ditt arbete som du gör nu i 17 år blir det, va? Precis, och då är du inte inkluderat när jag startade, ska man säga, officiellt då. Före det så var det lite elevkonsultationer, och sen var det ju min egen resa då, studierna och allting som var i det, men ska man säga utåt så är det nästan 20 år. Ja, jag tänker, så du då fick det här beskedet där och så har du jobbat det framåt och blivit frisk då, så har ju du ett levande bevis då på att det fungerar. Och jag tycker också det är viktigt att det är ju inget som du enbart har lärt dig av andra, utan sen är det ju så, man får ju kunskap från alla och liksom om man själv studier. Alltså det är ju så också, jag menar att du är ju verkligen beviset, så att jag förstår ju. Och jag tänkte vi ska komma in på de här kurserna sånt där du håller då, men jag tänkte, har du berättat lite mer generellt där också om de här, om jag säger så här då, gör så då, hur brukar jag känna för att göra så här, tänket runt själva konceptet, om man säger så, som du har? Precis, det som var nycklarna finns ju flera för mig att egentligen nå en hela vägen fram med min hälsa, brukar jag beskriva det som. För det är också det att jag kom ju väldigt tidigt till, ska man säga, en besvärsfri stadie. Men det kunde gå år eller ett halvt år, och sen så kunde det liksom komma, känna av det lite igen, och så var det så där. Alltså det var ju liksom en process där, men det handlade ju ofta, eller då handlade det ju om att jag hade ju då en viss uppsättning rutiner varje dag och vissa örter som jag tog och sen tillskott. Alltså att jag hade, ska man säga, de här yttre åtgärderna för att bibehålla min besvärsfrihet då. Och sen så kom ju med tiden kom ju det här med att jag, eller det kom också till mig, även om jag egentligen någonstans visste ju det. Men jag hade ju ingen aning då att jag tänkte att jag, på vilket sätt det påverkar, det vill säga det inre, alltså det är alla oläkta sår, alla liksom allting som, alltså vårt inre bagage eller mitt inre bagage, hur mycket det påverkade. Eller egentligen då var jag ju kanske inte tanken att det just, att det var det som var orsaken i den absoluta grunden till varför jag blev sjuk till att börja med. Men när det arbetet började sätta igång, eller när jag gjorde det inre arbetet, så var ju det egentligen den stora nyckeln för mig att, så att säga, nå hela vägen fram. För att när jag hade nått till besvärsfrihet under lång tid där, då började jag ju känna att, men vänta, jag vill ju inte känna att jag, eller för det var det här att jag vill ju kunna konstatera mig själv frisk. Och så kände jag inte att jag kunde göra det om jag var så pass beroende av yttre omständigheter, för att säga, ja men som en krycka på något sätt.
Utan jag ville ju känna att jag egentligen kunde släppa det här med hälsa i den bemärkelsen helt. Och ändå att min kropp, alltså min sjukdomsprocess skulle ha upphört. Så det här arbetet då med att jag började jobba med och bearbeta och alltså, ja, men inre sår och trauman och sådana saker. Det var ju det ska man säga, den sista och den stora nyckeln som gjorde att jag nådde hela vägen fram. För att jag höjde ju på så sätt ribban, kan man säga, att jag ville ju känna, om jag skulle säga att jag var frisk, då vill jag ju vara det utan att jag egentligen behöver liksom, ja, men jag måste äta det här, jag måste göra de här sakerna. Alltså att det på något sätt låg ett krav att stötta upp mig i någon form av yttre krycka. Och det hade jag egentligen alla dagar i veckan varit oändligt tacksam för det var jag också. Men jag förstod ju att någonstans här också började ju födas fram att jag skulle ju inte egentligen bara stanna med att jag skulle bli besvärsfri och få mitt liv tillbaka, utan i den här transformationen som har skett så förstår jag ju att det finns ett högre syfte med det här. Det är också att dela med sig, men också genom att det hela tiden växte fram. Och det här med att höja ribban till det, så att jag vill känna att sjukdomsprocessen upphör utan att jag egentligen behöver göra särskilt mycket. Och det är ju inte så att, ja, men som du vet också, att det är inte statiskt att, eller som med kondition, att ja, men nu når jag konditionen och sen är det bara så. Resten är klart att det är en dynamisk del i livet. Att jag kan ju inte, egentligen kan jag säga så här, jag stresstestade min kropp, gjorde jag, för att se hur, liksom, vad jag kunde göra, vad jag inte kunde göra och hur lång tid det här kunde ske. Så att det var en fas kring det också. Men det var ju för att det här med att jag skulle också börja dela med mig av det här och det började komma mer och mer. Så jag kände att både för min egen skull, men också för att vaska fram ännu mer kunskap och visdom kring det här. Tillsammans med givetvis att nå den punkten att jag blev besvärsfri då. Eller blev frisk helt enkelt. Det jag kunde friskt förklara mig då. Så, och då gjorde jag det. Även om det var vördnadsfullt. För det är ju också så här, hur ska framtiden bli? Hur blir de om 5 år, 10 år? Hur ser det ut? Liksom? Men jag gjorde det. Och när det var gjort så hade jag ju... Det var över ett år där som jag inte hade behövt liksom, jobba på det sättet utifrån. Som jag gjorde med örter. Ja, för att stödja upp eller för att behålla besvärsfriheten. Men på det sättet jag jobbar nu då är ju just det. Att när man kombinerar det inre energimässiga arbetet tillsammans med det yttre. Och det yttre menar jag då det man tänker traditionellt hälsa med kost, örter, rörelse. Allt det som vi, ja, men tänker på när vi tänker hälsa. Det man gör utifrån och in, kan man säga. När man kombinerar de två tillsammans. Så man jobbar med det, även om man leder ibland med inre arbete, man leder ibland kanske med det yttre arbetet och ibland är det liksom balans på de där. Men det är grunden till på det sättet jag vägleder människor. Nu har ju också min intuition öppnats upp lite grann, så jag har ju också använder den, ska man säga, förmågan att hjälpa för att kunna liksom komma åt lite mer av de här djupare sakerna då, som så att säga den energimässiga grundorsaken till olika obalanser och så. Så hälsovägledningen har jag ju, och ska man säga, hälsoplanerna som jag skapar är ju med inre och yttre hälsoprocesser som händer. Det låter lite så här dammigt kanske med de här, men jag har med brist på annat ord. Och så, för det är ju en process, jag ser det som en process när vi sätter av på hälsan, framförallt på naturlig väg då. Ja, och sen så gör jag ju då energi. Arbete eller energy work som jag säger, eller som jag beskriver det som då. Och det är ju rent inre energimässiga då. Så genom att kombinera de två, så på så sätt så arbetar jag ju då. Och då är det ju på distans då, numera. Det var ju mer lokalt tidigare och så där hade verksamhet, men nu, ja. Så det spelar ingen roll var man befinner sig, så kan jag hjälpa till. Ja, så det är ju gediget, alltså, återigen då för berömma hemsidan där, då är ju gediget också, men när man får så tydligt som kursmaterial, man får ju tydlig information också vad det handlar om, vilka steg och då är ju även gjort lite sådana här frågor och svar också då liksom, alltså det har verkligen fått den här helheten där som om man då kanske kommer utifrån, inte kanske känner till så mycket, men känner att man vill göra den här förändringen då, så
känns det väldigt tryggt. Så att du har gjort fantastiskt arbete där. Ja, fint, tack. På det alltså, men samtidigt förstår jag det, för du har ju jobbat under så lång tid nu också då, så att du har ju byggt upp också, ja, förutom all din kunskap då, men jag menar även den här erfarenheten med klienter och så. Så att det, och jag tänkte, du har ju även startat en YouTube-kanal, jag vet inte om vi pratade om det innan här, men du har ju haft det kan ett tag då, men du har ju börjat lägga ut här nu senaste veckan här dagligen. Lite så här lagom med korta klipp, om man ska säga så, avsnitt. Ja. Ja, precis. Jag startade väl och jag såg på datumet, det var nog ett år sedan eller så. Mm. Jag trodde det var längre tillbaka, men det kan ju ha varit också. Men, och jag vet inte varför jag startade ändå, eller jag vet ju idag då, för jag har fått med mer och mer väglett att, eller jag har ju velat kanske sprida mera än vad jag har gjort. Jag har väl, jag tillhör de här som kanske har gömt sig i den här berömda emotionella garderoben och lite sådär, att jag inte riktigt har, ja, det har varit en del av det inre arbetet också, rädslan att kliva ut på något sätt, på alla sätt egentligen. Så det som jag beskriver i min, på hemsidan där, att jag både är både framåt men också lite blyg och sådär. Så det har väl varit en process, men nej, så nu fick jag till mig väldigt starkt och sen så kände jag att, ja, men om det blir flow i det här nu, att jag skapar de här filmerna, för jag vill ändå dela, för nu börjar jag, det som jag lägger ut nu är ju lite från grunden och det som, alltså, på något sätt bygger upp liksom, så får vi se vad det finns för intresse och vad man kan prata mer om och sådär. Men när jag har lagt, när jag började filma till det här så blev det flow. Så att det bara kände, och för det har jag inte känt innan, det är som att det var dags och det är dags nu. Så jag är jätteglad verkligen för den här YouTube-kanalen, för att det är roligt. Och så hoppas jag, och det är väl så med allting att det kanske blir bättre och bättre förhoppningsvis då, så där, men jag ändå börjar i den änden, börjar försöka dela bara från hjärtat och så får det vara väldigt naturligt och oskriptat och så kommer det en liten katt här och var. Alltså, ja, mina pennor också. Jag köpte en ny penna idag, jag ska bara säga det. Så kommande YouTube-klipp så ser man vad jag skriver för någonting. Nej, men det är ju det som är också det här att generellt så ska man ju försöka vara naturlig. Och, så här, och det, de som tittar och lyssnar, de uppskattar ju också. För det behöver inte vara... Alltså, vi ska ju bara, alltså det är ju det som är grejen egentligen med oss, vi kan bara vara oss själva, det är ju det bästa. Så att, och jag känner ju igen detta också då, med det här med att komma ut ur garderoben, får jag säga. Men, ja. Nej, men det här också, jag har varit det här med integritet och nej, men jag ska vara sådär liksom. Och, inte att jag vill blyg och så, utan jag vet att jag har hållit på det här. Men så vet jag det då, det är många år sedan nu då, tiden går fort. Men jag bara kände liksom vad... Liksom så här, jag har jobbat jättemycket i bakgrunden nämligen så här, och hjälpt andra och så här, men så var det som bara kom det liksom en dag så där, men man bara, vad håller du på med liksom, gå ut själv liksom då. Och det var jättenervöst då, jag vet, jag var med i någon sändning första gången och så där, men det var absolut inga problem och sen har det bara liksom, och sen är det som du säger, sen blir man ju bättre och bättre, men det spelar ingen roll vad det man gör, så blir man ju bättre på det när man håller på, det är så. Ja. Jag tycker det är så kul också det. Vi börjar bli så många nu som håller på med de här, jag vill inte säga alternativa, jag vill säga det naturliga. Vi är fler och fler nu så här, så det är kul för att det växer ju nu liksom också där, och det är ju det här också, jag tror ju jättemycket på samverkan och att man lyfter varandra och hjälps åt och så, för att då blir det här att det blir mer enhet och så kommer mer och mer kunskap ut och så det är fantastiskt. Det är ett jättefint arbete och otroligt fin tanke. Och det är ju, vi kommer ju från den separationen och man tänker, jag ska faktiskt göra ett klipp. Eller det kom också till mig, för nu låter jag det bara få flöda igenom det jag ska prata om. Men det jag förstår ju nu, därför att det här, det kommer väl att heta någonting i stil med hälsan och systemet. För att det är ju, vi kommer ju från en plats där vi, det här, den här kunskapen, den här visdomen, den här samtalen skulle vi ha fått med oss redan från början. Men det finns ju, ja, med systemet då, så är det ju inte riggat så, utan det är ju någon annan som har läst 7 år på högskolan som vet bättre, som ska hjälpa, och så söker vi på utsidan och så har vi så präglade i det, så vi har liksom blivit, ja, fråntagna egentligen
både kunskapen och tilliten till oss själva och kroppens förmåga att självläka. Och den, det är som en kunskapsskatt som vi på något sätt tar tillbaka. Så det här forumet och det här, och precis som du säger, med att samverka, att det belyser ju också hur många vi är egentligen som är inne i det här. För det har varit nog mer uppdelat och man kanske inte liksom har connectat eller sett varandra på det sättet. Att fler och fler, att vi kommer samman liksom. Så det är fantastiskt. Det är ett fantastiskt arbete. Så jag är jätteglad för det. Att du... Så tror jag också att mycket ligger i tiden nu. Liksom, att det, nu är det mer liksom också så här att... Att det hör ihop lite med det också, så att, och det är ju ett fantastiskt verktyg vi har där med internet och sån här rörlig video och bild. Och, det passar ju också in i tiden om man säger så, att det liksom kan kommunicera nu mer bättre då än det var för liksom, bara för 10 år sedan via internet. Ja, wow. Det är verkligen fantastiskt. Så det, nej, så är det ju, att det är som att det är dags nu. Ja, verkligen. Ja, och så som du kände där också då med signalen att också kliva fram och så. Och att det kan vara lite på därande ben, men när det är dags så blir det både flow och sen ja, roligt och saker faller på plats. Så. Verkligen. Ja, jag bara tänkte lite till lite tankar jag har här också med, som jag sa här innan då, att jag har alltid haft den här känslan med förståelse, man sa att liksom att jag har ju aldrig liksom, jag har aldrig accepterat det här med medicin, alltså läkemedel om man säger så. Jag har aldrig jag har tagit upp det i tidigare avsnitt med någon annan också, liksom det här klassiska exemplet där liksom man då huvudvärk och så tar du en huvudvärkstablett då. Men jag har ju liksom alltid känt sig att liksom, varför har man huvudvärk? Vad beror det på? Och så försöka hitta den naturliga lösningen då eller så. Så att, för att komma till, jag tänkte där liksom också där att när jag då förstod då, när all kunskap jag fått från andra och samtal och man har läst på själv också, det just det med kroppens egna förmåga till självläkning då. Och så är det ihop med liksom vad du stoppar i det för typ av mat, alltså. Och jag har ju märkt också att nu när jag har ju varit vegetarian sedan jag var 20 år, så det är ju 30 år sedan då, va? Och det är också en sak som var naturligt för mig, men sen hade ju inte den där kunskapen, så det är ju vissa ämnen eller, som man använde eller, alltså det var ju en resa för mig också, det var inte så att jag bara, nu är jag ett hälsofreak, utan jag har bara att jag valt att inte äta kött, om man säger, det var en intuition eller en känsla, jag vill inte äta något annat levande, så det var liksom där, och så visste jag att det var lite med hälsa också då för min del, nu pratar jag bara för hur jag upplever det då, så var ju det en resa då det här hela tiden, att man märker också då att det här processade maten vi köper, och alltså det är ju jättesvårt att gå in i en affär idag liksom, och hitta råvaror, så det är ungefär bara grönsaksdisken, och till och med där kan du inte vara säker om det är besprutat, alltså det är liksom, och vi har ju vant oss vid det hela tiden, är att vi får någon sån här form av muskelminne, om man får uttrycka sig så, för att man sa det innan med huvudvärk då, att folk regel, om man har en huvudvärk så tar de huvudvärkstablett, eller och jag är lite trött, jag tar extra kopp kaffe eller köper en Red Bull, alltså det här att vi fastnar i det här som jag kallar för muskelminne då, liksom vi gör det utan att reflektera på att vad det beror på sådär, och vi stressar på oss sådär, och har du några bra konkreta, jag tänker på någon som tittar nu då, som kanske känner igen sig i det här då, finns det någon konkret saker man kan börja med, alltså man på något sätt kan breaka av lite, är det att reflektera över sitt liv, eller vad tror du man kan göra rent sådär bara för att få igång ett avstamp? Ja, för framförallt när det gäller den typen av alltså beroende eller där man hamnar i olika mönster, tänker du liksom, ja, som du beskrev där, utifrån det perspektivet. Ja. Oftast, ibland är det ju inte alltid, och det som jag beskriver som en hälsoprocess, ibland är det ju den första nyckeln som ibland, man hoppar över, eller man kanske inte, det är just det, man ger sig inte tiden till att stanna upp och reflektera det, och det som jag kallar för medvetenhet, som är oftast första steget, ja. Där man, precis som du säger, man
koka sitt kaffe och man bara gör det liksom, eller man tar sin Red Bull för det muskelminnet som du pratar om, som att hela tiden, då är man ju i det mönstret och man kanske inte tänker på det så mycket. Så ofta så är det ju egentligen att skapa medvetenhet kring det. Ofta så kan det ju bli att man gör det först när jag kanske får magkatarr och så kunde jag inte dricka mitt kaffe till exempel, så att jag tvingas att ändra det. Eller att det blir en konsekvens på något sätt. Men det behöver ju inte gå så långt. Men när det gäller det som är mer i ett mönster och i ett kanske också när det finns addiktion och det finns ett beroende till ett visst ämne, så kan det vara lite tuffare. Men en bra del är ändå att stanna upp lite grann för att se. Oftast har man redan, man kan egentligen höra sig själv oftast många gånger ändå innan man kommer till den punkten. Det vill säga att jag dricker så här 10 koppar kaffe om dagen, jag skulle behöva dricka mindre. Och sen så stannar man där, så fortsätter man ändå. Men att oftast så har man redan fått den indikationen på vad egentligen, vilken riktning man vill förändra sig i då. Men medvetenhet är en del att börja titta på det. För att se vad är det jag ska förändra. Vad är det för någonting som är... Den medvetenheten behövs oftast för att man ska kunna sätta av på någon form av konkret steg. Och det blir ett steg till oftast när det finns beroendeframkallande grejer. Det som vi tog exempel där, både kaffe och Red Bull och sådana saker, det har ju, och socker och så. Det är ju lite tuffare utmaningar där, just för att kroppen också, att vi har skapat ett kemiskt beroende eller biokemiskt beroende av något ämne. Men medvetenhet skulle jag säga först, att titta på det utan att döma egentligen. Så vad är det jag gör med min hälsa först och främst som jag kanske inte egentligen är så nöjd med, men ändå gör det då. Mm. Och sen är det ju, jag brukar säga att kroppen behöver egentligen bara 3 dagar på sig för att avgifta den delen som, alltså det rent ska man säga på cellnivå biokemiskt. Nu stämmer inte det kanske till 100% beroende på vad det är för någonting och hur belastade vi är. Vi kan behöva stötta kroppen i den processen. Men de 3 första dagarna, framförallt om det gäller någon form av beroendeframkallande, vilket det på sätt och vis kan vara oavsett om det är, ska man säga, rent beroendeframkallande ämnen. För vi kan ändå vara beroende av våran kanelbulle eller liksom, ja det var ju tjejsocker, men ja. Men det gör ju att när vi dels blir medveten om vad det är för någonting som jag vill förändra, så kan vi ofta sätta en sån dag 1, dag 2, dag 3. Ge dig själv 3 dagar med den förändringen för att hämta, så att kroppen hinner anpassa den biokemiskt, för den kommer att skrika efter vad det nu är för någonting som försvann då. En del klarar ju kanske bättre att trappa av, en del klarar att sluta med det helt, beroende på vad det är för någonting då. Man tänker kanske bra också om man fokuserar på om man nu har flera beroenden då. Du har en fråga här, eller en generell fråga då, att är det bra då liksom kanske att bara välja till exempel ta bort socker och säger som ett exempel. Mm. Som att det kanske så här ska bli renledande som människan på en gång, utan man... att det blir för stort steg för kroppen och även för alltså det mentala också då. Att man börjar med en sak i taget kanske också. Absolut. Det är ju alltid en... Framförallt när det gäller om det är någonting man äter. Och har det då... Det man äter behöver ju inte vara i sig superaddiktivt. Som just, ska man säga, koffein och socker och sådana, alltså alkohol, alltså den typen av som verkligen genererar ett biokemiskt beroende och sådär. Då är det ju, egentligen är det samma procedur, men det kan upplevas tuffare. Och det är därför som just när man tar steg 1, att så här, vad är det för någonting jag skulle vilja? Skulle jag vilja minska kaffet eller vilja ta bort kaffet eller vad det nu är för någonting? Nu blir så här kaffet uthängt som det värsta, det är det ju inte. Men vad det nu är för något som man vill ändra på. Och är det då så att det jag äter är kopplat till egentligen en viss form av självmedicinering, vilket egentligen oftast eller egentligen alltid är, då kommer de inre aspekterna till varför jag behöver den här självmedicineringen att komma upp. Och det är därför det ofta sån här steget av att kanske göra sig av med det helt blir tuff. Så
Så det är därför det är bra. Då kan man ju jobba med det. Det vill säga att man behöver inte vara medveten om vad det är för kanske emotionell trauma eller vad det är för någonting där vi sitter fast på, vad det är jag själv medicinerar för, så att säga. Men vet vi det, då kan vi möta det lite lättare. Men det är absolut så att man börjar i en enda. Men oftast så är det en sak som är lite viktigare än det andra man gör, så att säga. Du förstår vad jag menar, att det är någonting som nästan så här, rör inte mitt kaffe eller rör inte min Coca-Cola. Liksom. Så det är ju en del i det. Och att vara, egentligen gör man kan göra det till en vördnadsfull process för att skriva av sig. Dagbok har ju varit en sån otrolig nyckel. Därför man kan ladda ur via pennan och om man tillåter allting få komma igenom. Även allting som är tufft och till, allt ifrån liksom råd till det som är jobbigt till det. Så att man hittar inspiration och stöttar sig själv och sådär. Men det kan också vara ett steg när man börjar ta tag i vad det nu är för någonting som man vill adressera först. Så för det som du säger, och jag tror jag gjorde någon gång, för jag har gjort lite föreläsningar genom åren och sådär, och att jag har gjort någon bild vet jag, att ofta så blir det så här, när vi ska göra en hälsoförändring eller så här, ja men nyårslöfte till exempel, och så nu, ja men jag behöver komma i form så jag ska börja träna. Ja, men just det, om jag tränar, men då behöver jag äta bra också. Så ska jag göra det. Och så börjar man lägga på. Jag ska träna, äta bra. Och så lägger man på de här. Så när man nästan får en hel hälsoplan. Och så när dag ett, så då man kanske sätter igång. Och så är man nöjd. Och så sitter man med sin sallad på jobbet och äter den. Och tittar kanske lite så här. Åh gud, vad gott det var för de andra tog pizza. Eller så där. Att det är liksom vissa saker. Men man drivs av den här inspirationen och kraften. Nu ska jag göra den här förändringen. Men när det då blir så mycket så får vi möta så mycket i den förändringen. För kroppen börjar ju också förändras i det. Och även om det är positivt så är det ju så att allt bagage, allting som ska man säga, orsaken till att vi inte lever så i grunden, det kommer ju också. Ja, just det. Mm. Så då tar det ju några dagar eller någon vecka eller ibland ett par veckor kanske. Det beror på hur mycket villig kraft och hur mycket man liksom får momentum i det. Så blir det alltid en... Ja, det kan ju vara en dipp, men annars så kommer man av det helt. Och då brukar jag ha ritat det som att ja, men då bygger man på, man springer så här med ett gäng tegelstenar och sen så faller man till slut liksom, för att det blir, man har lagt på för mycket. Och det är inte att säga att en stor förändring är fel eller att man inte kan göra det, men ofta så kan det ju vara att man behöver mer guidning i det kanske, eller att man tar höjd för i den här första fasen av medvetenhet, att jag vet att det av de här anledningarna är att det är sockret, snacksen och kanske eller äter för mycket. Det behöver inte alltid vara vad man äter, utan man kanske äter för mycket för man liksom självmedicinerar den vägen. Att man, när man har en medvetenhet om det och sitt mönster där, då är det ju lättare också att parera och jobba med processen som man sen sätter av. Att ja, men jag vet om ungefär en vecka kommer jag nog komma av vagnen, men det gör ingenting, det är fine. För att då jag kommer inte tappa allting utan jag gör de här sakerna. Men ofta så kan vi känna det att ja, men så blev den här semlan på jobbet dag 17. Och då blev det så här, så kände jag så här, att jag misslyckades där lite grann. Ja, och sen så på kvällen så blev det lite för stressigt och så skulle familjen ta en pizza. Men då tog jag det också, och så kan man känna att det blir ett misslyckande i det som man lägger på sig, ett misslyckande. Och sen så kommer man av det helt istället för att se att det är också en del i en hälsoprocess, att det kan gå så här. Vad bra att jag skulle kunna fråga om det nämligen, men du gav svaret där innan, så jättebra. Ja, okej. Okay. Det är också viktigt, som du sa, det att man inte ser det som ett misslyckande, utan att, som du sa, jättebra uttryck, att det är en del av processen. Ja, det är därför jag vill prata om hälsoprocessen, för det låter som sagt vara lite dammigt och kanske sådär, men det är också det jag insåg att det är det jag satte av på, det är det jag gör. Och när man ska förändra på naturlig väg, för det är ju som du sa där med, ja men om jag får... Om jag har ont i huvudet eller har migränliknande besvär och sådär, men då går jag till läkaren och då får jag en lösning oftast i en vit förpackning. Och andra också, alltså vi ska inte säga, liksom, det finns andra behandlingar man kan få också där. Men då blir det sådär, då blir det som en direkt biokemisk förändring hos mig då genom den här medicinen, att det är där som är lösningen.
Men när vi sätter av på naturlig väg, då ska vi hämta tillbaka vår kraft. Då är det jag som ska känna vad jag behöver, eller i alla fall lära mig efterhand. Men också låta kroppen få skölja igenom allting som var grunden till varför jag har de här besvären till att börja med. Och då är det ofta så att det här, det inre arbetet, det vill säga energimässiga blockeringar som kan vara den absoluta grunden till varför jag har migrän då, till exempel. Man adresserar aldrig det, för vi har inte med oss det, att vi tänker att vad är det för mönster jag har som gör att jag går, vad är det för obalanser i mitt energisystem eller i mitt energifält till exempel. Och det vet vi oftast inte svaret på direkt såklart, för att vi, framförallt om man har precis bara öppnat upp för tanken att jag är också en energivarelse. Liksom. Men det gör ju att när jag börjar ge kroppen och ge mig själv det jag behöver. Jag sätter till näring, jag gör en avgiftning, jag börjar kanske meditera, jag gör energiarbete eller healing, antingen på mig själv eller mottagen. Låt säga att det är ett exempel på en hälsoprocess. Då har jag ju startat min hälsoprocess. Då med tiden kommer jag ju märka, kommer migränattackerna mer sällan eller kommer de inte alls eller är det likadant och sådär. Och så börjar man ju anpassa åtgärderna, så det är därför det blir en process. Och med den processen, som också är en förändring, så blir det ju också en transformation, och vi får ju alltid ut mer. Jag tänkte just från början att men jag vill bara bli frisk, sen är det ju liksom, då är jag ju mål. Men jag inser ju att hela mitt liv och hela jag förändras ju på den vägen till det positiva. När jag tittar tillbaka, så tänker jag vill ju egentligen inte gå tillbaka till den jag var, bara vara frisk. Utan mitt liv och min livsupplevelse transformerades till någonting bättre på grund av att jag blev frisk. Idag säger jag det bästa som kunde hända mig. Hade jag inte blivit frisk, hade jag inte tagit tag i de sakerna som jag behövde ta tag i mitt liv generellt. Så sjukdom kan ju vara en sån otrolig, egentligen både lärare men framförallt initierare av den förändringen som vi egentligen både kom för att göra, vara och att livet vill framåt och utvecklas. Och jag brukar säga att sjukdom är stagnation på ett eller annat sätt då. Oavsett om man menar energimässigt eller att det finns blockeringar i kroppen och så. Jag vet inte om jag kanske svävade ut väldigt mycket där, men det är intressant, och jag tycker du förklarar ett bra sätt också med de här perspektiven och sådär, för att det gjorde du jättebra. Ja, tack. Men jag tänker, det finns ju då sagt, på avrunda här också då, så vet inte om det är något du vill ta upp eller vi kan ta en annan gång också om det skulle vara något så sätt, men ja, precis. Alltså ja, det finns ju massa egentligen att samtala om. En sak som du sa där med att jag gillar inte att säga alternativ medicin, det gör ju inte jag heller. Utan det är ju egentligen den egentliga medicinen, alltså den traditionella eller ska man säga farmakologiska medicinen, de använder ju också naturen egentligen för sina ämnen, hämtar ju det där också. Men det naturliga var ett jättebra ord, så det gillar jag. Ett tag så underhöll jag det här med komplementär medicin då, istället för att man skulle säga alternativ medicin. Men det där är ju också en del i det som har varit av det jag kallar för hälsan och systemet då, eller det som, vi får se vad som kommer igenom i det klippet. Men att det handlar ju mycket om det. Att det har legat så mycket, kan man säga, det naturliga har inte fått den rättmätiga platsen av anledningar som vi egentligen kan, de flesta av oss kan förstå då, med ekonomiska saker och läkemedelsindustrin och att man kan ta patent på olika saker men man kan inte ta patent på naturen och så. Nej. Liksom, men mycket sådana här saker, och det där. Jag kan ju känna att någonstans i det här, jag har ett intresse av det, för jag har ju nog sett igenom, eller det här med det jag kallar för systemet, ända sedan jag var barn. På ett eller annat sätt har jag gjort det, och då när det kommer till hälsa så insåg jag ju tidigt att wow, här får man inte säga och göra som man vill. Vad är det här för? Ja, det finns lite osynliga saker liksom, som ligger som lite glastak och så här.
i såna här sammanhang kan vi prata om det, men det blir ändå, det har ju inte alltid varit så. Och det finns en, det finns massa triggers kopplat till det här som jag har lagt märke till under vägen. För det, när jag skrev min bok då, under tiden jag höll på att skriva den, så stannade jag faktiskt upp. Det är vid ett specifikt tillfälle där jag kände så här, men vänta här nu. För det var ju stort för mig. Jag visste inte ens om jag skulle våga publicera det. Men jag började skriva som en del i en reningsprocess ändå. Men jag insåg då att, men vänta här nu då. Det jag säger egentligen i den här boken, det är att reumatism är visst botligt. Det går visst att bli frisk från det. Ska jag då vara den som tar liksom den här, ja, men mot den här draken som säger att, nej, men det här är helt etablerat i alla sammanhang, det här är obotligt. Och även om man inte vet så mycket kanske som gemene man, som, ja, men det, just det, men det är obotligt och vi har liksom bara accepterat att det är så, så ska jag säga så här, ja, men det är inte alls det. Att jag kände att, ska jag ta den? Det var jättetufft. Så jag bromsade faktiskt skrivandet där länge, för att jag kände att, ja, men gud, för att jag fick ju till mig lite så här, vad är det jag implikerar här nu? Ska jag säga att, ja, men det går visst. Men sen har jag ju undervägs då både förstått och landat i, också fått lite stöttning i att, men det här är ju min upplevelse. Det här är ju min, mitt liv och min sanning. Och det är ju min sanning jag står upp för. Så, ja. Så det är liksom, så det är ju en del som också är väldigt intressant, och det är därför det här arbetet är så viktigt. Ja, verkligen. Och det är liksom ett bra exempel där då, med när jag började att förstå det här med frekvensterapi då. Just det. Och även fått prova på det och liksom fick en förändring bara på en halvtimme, timme, medan jag var i själva den här processen då, alltså när de utförde den här frekvensterapin på mig då. Mm. Så det var ju också så här för mig liksom en sån här, alltså det var ju inte, alltså jag var ju öppen för det, så det var inte så att jag inte trodde på det, men det är ju ändå så där att när man själv får uppleva det så blir man ju så överbevisad, alltså det blir så tydligt. Sen då man lär sig mer om det här med frekvensterapi, och man, som sagt, återigenom man samtalar med andra och man gör självstudier och pluggar på, så börjar man ju se en helt värld öppna ju sig. Då blir man ju så här också liksom här att man vill ju att alla ska, man vill ju att hela världen ska veta om att de här möjligheterna finns. Mm. Och, men sagt, det är ju så. Man får ju ta det, vi alla får ju ta det liksom med de här små stegen. Och då. Så är det ju nästan alltid, va? Mm. Och det är ju här jag tror det är viktigt också att man inte, man ska aldrig pracka på någon sin sanning. Eller, utan det måste ju, alltså man kan vara öppen för kunskap och alltså för öppen sånt då. Men ändå på något sätt så kommer du inifrån en själv. Genom att du får då, genom att ha ett öppet sinne så tar du emot ny kunskap eller nya idéer, eller du börjar reflektera eller ifrågasätta, som gör att du själv då förändrar din uppfattning, va? Så att jag tror det är en lång process, men samtidigt känns det nu som att det här snöbollen bara blir större och större, det går snabbare och snabbare nu också, liksom att det är såna härliga krafter som helt in så synkade nu, känns som att det känns som att det är så omvälvande nu, tidigare positivt då. Det är många som är så extremt nu då, lever i rädsla med krig och det ena och andra. Men jag ser tvärtom att det här är nog så att det är någonting som kommer ske till en positiv förändring. Oh, ja. Ja, det är liksom, absolut. Det är så fantastiskt. Jag vet att jag för några år sedan, och det var ju nog innan kan man säga det, initierades mer i det yttre där, att jag började känna så här, men nu kommer min tid. Det är som att nu känner jag att det jag står för, det som finns, nu får jag plats, nu stämmer det liksom i det. Och det är ju det, den här positiva förändringen som är här redan, men som vi ser. Så, och då visst, det är mycket av det som kanske inte harmonerar med det naturliga och det som är det positiva och för befolkningens bästa som slammas upp, så det är klart att den delen, den visar sig ju nu. Men det är att få tillbaka det här, och det som jag sa det som jag också sa väldigt tidigt, att frekvensmedicin är ju liksom, det är framtidens, även om det egentligen alltid har funnits, men så blir det ju framtidens, ja, medicin då. Och så med enkla medel egentligen kan få så kraftfulla förändringar, och tillsammans med att vi också börjar få tillbaka så här,
ja, men kunskapen och visdomen som jag nämnde innan där också, lite till mans, att vi vet att ja, ja, men jag får det här, men då tar jag groblad och så gör jag det. Eller så att vi har liksom, att vi har med oss det, precis som vi får med oss det naturligt. Mm. att vi har som en grund, oj vad det knackar, en grundvisdom som vi har rätt till att ha med oss på något sätt. Och sen då ta hjälp av var och en av oss som också har, ja, men oavsett om det är healing, frekvensmedicin eller kost eller alla de här delarna, för det samverkar i den här perfekta helheten. Vi behöver olika saker i olika sammanhang och vad som hjälper och korrigerar och så. Så det, jag håller med, det är verkligen så spännande, och det är ju en del av det här när vi connectar mer och mer, att både de som kanske tar del av det här materialet kan se att det är så många ställen vi pratar om det, vilket gör att det sprids också. Men även vi som kanske har varit inne i hälsans värld mer och mer, men också och ser och ser vilka, alltså fler, att vi så många fler som gör håller på med det här. Det gör ju, som du säger, att det blir ringa på vattnet och att det banar väg för att vi skapar den, ska man säga, egentligen nya tiden och nya framtiden med att det här är en så stor del av, och en naturlig del i, ja, men i våra liv och så. Ja, verkligen. Jag tänker också det att jag vet ju, många jobbar ju lite som coach också då, för en samtal och sådär. Och jag märker ju att det är väldigt många då som, alltså de har till och med tappat känslan för vad lycka är. Alltså de känner inte den här glädjen, den här inre glädjen liksom längre också då. Och det är också, jag tror det är viktigt där, att, för det är ju också ihop med det här att börjar man att leva naturligt, om man ska uttrycka sig så då kanske, så kommer ju det komma också. För att det, alltså det blir ett helhetspaket där också. Mm. Jag menar, på något sätt så är det ju inte meningen att vi ska gå på den här planeten liksom och bara må dåligt och känna oss nedtryckta och liksom inte våga vara oss själva, utan man vill ju känna, det är ungefär som med nyfödda barn och sådär, de börjar skratta liksom, det är så fantastiskt, va? Sen så visst, ibland skriker de också, och det är ju, då har vi ju liksom alla rätt till också, så att det, jag menar just det här att man börjar känna den här spontana glädjen i livet, man börjar känna att livet är, det är fantastiskt, ungefär som nu när äntligen värmen och sommar kommer, då börjar man ju så här, då ser man ju tydligt om människor bara, ja, värmen och sådär, va? Alltså det, för det kommer ju någonting naturligt då, va? Det är så jag menar. Ja, verkligen. Och vi kommer ju egentligen då från, kan man säga, mycket separation, och i den separationen är ju egentligen separation från kärlek, från det naturliga, från livsenergin. Då blir ju också behovet av någon form av addiktion också mer gällande, för du behöver ersätta den på något sätt. Du behöver ersätta den känslan av ensamhet eller vad det nu är för någonting vi upplever. Så jag tänker att det, på det sättet som också företag har drivits, jag skulle sedan beskriva det som den gamla tiden då, då har man kunnat spela på det mycket, för att vi inte känner oss tillräckliga i oss själva. Och nu när den här förändringen börjar ske, när vi tar tillbaka det naturliga, då vill vi inte ha det här med kemikalier och produkter istället för att äta, ja, men mat eller produkter. Vi äter mest produkter, för det är liksom framtagna grejer som vi vet inte ens vad det är ibland, som gör oss sjuka eller som gör oss. Alltså det blir ju sån, det blir en organisk framväxt egentligen av att vi börjar känna att ja, men jag har mer kontakt med Moder Jord, jag vill dels äta det som kommer naturligt från Moder Jord, så att det är av naturen sammansatta näringsämnen utan besprutning. Och så att det liksom, den förändringen, när den sker i var och en av oss, så blir det ju en naturlig spegling på utsidan också. Att mycket av, på det sättet man har besprutat och genmanipulerat och allting sånt, ebbar ut. För det är ingen som frågar efter det där längre. Eller, ja. Mm. Och det är ju också en del i den överbryggande tiden vi är i nu, att som du gör där, och att hjälpa människor att hitta tillbaka till glädjen, hitta tillbaka till vem jag är och varför kom jag. Och då blir det ju också naturligt att vi kan känna glädjen, för vi får bjuda tillbaka, ja, men barnets glädje, alltså känslan av att få dels få vara fria, för det har vi, vet vi inte heller riktigt vad det är. Jag vet inte om du sa du slavplanet, jag kommer inte ihåg, men... Men alltså att
Vi har ju varit så hållna i överlevnad. Och när du är i överlevnad så är det ju, då är det ju ett ekorrhjul, en rädsla som också tär på hälsan. Och då blir det ju också, jag får aldrig tid riktigt att uppleva vem jag är, för att jag måste hela tiden se till att få mat på bordet, eller liksom man är i den här ekorrhjulet på olika sätt. Så hälsan blir ju också kopplat till så många delar. Alltså det handlar om hela individen. Det som jag sa där också med grundkraften, att det är grundkraften. Det är som att vi, det är vårt batteri liksom, som vi behöver ha med oss. Och när den tryter, då blir det mycket. Då alla andra livsområden påverkas, då ekonomin och relationerna. Och, ja. Så det är ju en fantastisk tid på det sättet. Och jag förstår mer och mer nu känslan av att det här är min tid. För att det jag säger är ju... Idag känner jag ju inte den rädslan på det sättet som kom när jag skrev boken. Att man inte ska stå ensam i den här draken, för jag känner inte att jag är ensam. Även om min resa är unik och min väg är... Ja, men det är jag, den krydda jag bidrar med i världen då. Så vet jag att jag inte är ensam. Och jag vet att det finns människor som du som redan... Och att vi alla andra som ändå är inne i det här och inne i den här tanken. Men det kände jag ju inte från början, för det visste jag inte liksom. Utan då kände jag ensam i världen och se och känna och uppleva det här. Och så ska jag vara den som går emot hela den här kolossen liksom. Det vill jag ju inte göra. Nej, men så är det ju. Men det är ju det jag sagt återigen, det är ju den här processen då som man har. Men det är bara att det är så fantastiskt, och vi pratar med lite om att nu sammanfaller ju det liksom. Vi är många nu som det sammanfäller liksom den här tiden, precis så att ni liksom, ja, gör så igen då, våran tid då, alltså att... Ja, jag gjorde också så. så att jag känner ju liksom att det är liksom, det blir en synkronicitet med saker och ting också. Ja. Hela tiden. Och det märker man ju tydligt. Jag ser det väldigt tydligt i alla fall med andra människor och så här. Och sen är det kanske så här också att det kan ju hända att det kan, någon form av, kan bli någon form av splittring. Alltså jag menar mellan de som inte, som kanske har svårt för att gå över då till den här nya tiden, om vi ska kalla, prata om gamla och nya. Men samtidigt så kommer det ju vara så många som går över till det nya, så att de kommer hjälpa till och hjälpa de andra. Mm. Fast de kanske behöver mer tid på sig helt enkelt. Så, att, ja. så hur man än vrider på det, så tror jag att... Det kan bara gå åt rätt håll, om man säger så. Mm. Rätt håll att säga något så, för att det är viktigt. Ja, där. Och, ja, för det är mer återigen med att folk är så rädda, de är oroliga och de tittar på tvn och läser tidningar och det är bara krigsrubriker och ena och andra. Och det är den här rekommendationen jag har där, det är bara att sluta titta på det. För det ger ingenting. Och jag menar, de brukar säga också, skulle det vara nu då att många har en ursäkt om jag vill hänga med vad som händer ifall det skulle vara någonting här. Om det är något som händer dig personligen, så kommer du få reda på det i vilket fall, i så fall. Mm. Så att det är ju ett sätt för att få bort den här en del av, för det har ju med hälsan att göra, där, liksom helheten vi pratar om då, där att då plockar du bort saker som är onyttigt för dig. Mm. Absolut. Mm. Ja, och det är ju också ett exempel på vad gäller, alltså i millenniumskiftet där så läste jag media studies heter det då i Australien, och där fick vi göra en sån mediekonsumtionsdagbok. Och där blev jag alldeles, jag kan väl uttrycka det mild och säga, jag blev väldigt förvånad över hur många timmar jag spenderade med att konsumera media. Och det var inte bara det jag aktivt konsumerade, om man sitter med, ja, med en film eller att man går på bio eller att, ja, mobiltelefon var det väl, och kanske inte så mycket man satt med smartphone då. I alla fall inte jag då än, men det var även om jag går och handlar så fick jag radion. Alltså hela tiden är det, och det, jag blev alldeles, ja, paff, liksom hur mycket som jag blir, ja, kanske på ett sätt och vis utsatt av medial påverkan då. Så efter den så bestämde jag mig för att egentligen stänga ner media. Liksom, jag valde ju det jag ville göra, så att jag tyckte om att titta på film då, till exempel. Men jag var väldigt noga med det. Men sen var det en annan del där vi pratade om ägandet av media. Och då för första gången så började jag ju se att, aha, att det var kanske bara en handfull som äger och kontrollerar media. Och då
började säga, ja men hur kan man använda det då? Och så kommer nästa steg och så där, för jag har ju hela tiden varit intresserad av det här eftersom jag kände redan som barn av lite olika anledningar det jag idag kallar för systemet då, eller ja, vi kallar för systemet. Men det gjorde ju att min upplevelse efter det, så jag slutade titta på nyheter, var liksom bara, för det, vi har ju blivit, då insåg jag ju också att vi får ju veta att vi ska, ja men du lär ju titta på nyheter för att hålla dig uppdaterad. Det är så vi har fått höra det liksom. Mm. Men så, och då vet jag att jag sa exakt de orden, så det är roligt att du säger det. Jag sa nej, för att nej, ja, för ibland när det kommer upp och så har det och det hänt och nu kommer det och det. Så, jo, jag hörde det, för då är det någon som har sagt det till mig. Så är det någonting jag verkligen behövde veta, så fick jag veta det på något sätt. För någon sa det eller någon sådär. Jag tänkte, ja men okej, då vet jag det. Jag liksom, men inte jag helt sett det där. Så det är verkligen ett steg i att kanske släppa rädsla och få tillbaka sin kraft. Eller få tiden till det och inte spendera så mycket tid kanske på. Nej, sen är det också det att slutar man kanske vara, om man nu har de här vanorna att man tittar på tv på kvällarna, så har man den ursäkten, men det är skönt att koppla av och stänga av hjärnan. Då är det också ett uttryck som många använder och tänker ju så här att men om du stänger av den där, och då får du ju tid till att reflektera. Och är det så att du känner stressad, och om man nu prövar på det, om man känner sig stressad och liksom, om man känner att det är, ja men då är det ju ett bevis på att du inte är i kontakt med dig själv. Då är det någonting du behöver jobba på då, och börja reflektera och sådär. Så kan man göra det på olika sätt, och det kan vara att man går ut och tar en promenad istället. Man ersätter med någonting, för då får du också tid att reflektera när du går där liksom och promenerar. Eller ja, på något sätt om man ersätter det då, om man nu känner att man är så... Jag tror det är bra att göra sådana här. Jag gör det också ibland. Nu var det sämre på de sista åren, men det här med exempel tidigare. Jag stängde av liksom internet en helg då. Ja, just det. Ja, det är ett bra sätt också. Det kommer från strålningen då, men även det här att framförallt att du liksom du testar lite då, att känner jag mig stressad nu när jag inte har tillgång till aviseringar eller internet och sådär, då märker man lite liksom hur man mår också då, va? För det är så himla lätt att fastna i det här med mönstret, och man kanske ersätter till exempel om man tittar på vanlig tv då, och man tittar på YouTube-kanaler och så börjar man följa där och så. Mm. Eller Facebook, du sitter och kollar på inlägg. Alltså du vet det här att det är så lätt att ersätta en dålig vana med en annan dålig vana också. Mm, absolut. För i och med att det är det med både tvn då, eller ja, från internet då, det är liksom, du får ju informationen hela tiden till dig. Du blir så triggad, alltså du får inte chansen att liksom, och det är ju inte en tvåvägskommunikation på det sättet om man säger så. Nej, så det är mycket sån här, jag tänker det finns massa knep man kan testa sig med där också, och jag tror det är bra att man utmanar sig lite då. Ja, och det där är ju ett exempel på det vi pratar om med addiktion. För det är ju också när du avbryter den grejen, för det är inte bara det vi äter som vi får addiktion till. Så har vi addiktion till media, vilket vi kan ha, eller skärm då, eller vad man vill uttrycka det som. Så om man tänker så här, men stäng av internet en helg. Om man säger det, alltså om man verkligen gör det som du säger, då är det ju bara att observera vad händer med mig nu. Att det blir så här, men vänta, vad ska jag då göra? Så, men, du vet, vad ska jag göra med du vet, eller vad är det jag känner? För då visar sig ju, ja men det här, det inre motståndet eller det här. Som, för det är inte alltid vi kanske är så medvetna om. Jag var definitivt inte medveten om hur mycket media jag konsumerade liksom, till exempel då. Så det är ju ett sätt, och då blir det ju som du säger, där kan man ju, man kan göra något annat då för att reflektera. Men den största rädslan som kommer där är ju oftast att man har, som jag brukar säga, tagit kredit på hälsan. Alltså det ligger så mycket, om man tänker, ja men stäng av allting och så bara sitt med dig själv. Och då bara, oh, wow, det kan jag inte göra. För då kommer det som stressen som du säger, för det är som att då har man har byggt på så mycket, man har så mycket kredit på hälsan så att det liksom blir för tungt att ta det på en gång på något sätt. Eller kan bli, eller att man känner att det blir alldeles, man är ju till och med rädd, man känner sig rädd för att bara hänga med sig själv. Utan det blir alltid, jag måste ha något att göra, antingen gör jag, äter jag eller så är jag med kompisar eller så gör jag någonting hela tiden där. Att det kan också visa sig när man gör den här timeout. Och det är ju egentligen en medvetande görande också. Mm. När man börjar studera, vad händer med mig om jag stänger av mobilen.
under 2 dagar, till exempel. Så då... ja, det tycker jag är ett bra tips. Jag vet också så här, det är många som har ursäkter, till exempel då en barnfamilj, då liksom, ja, men barnen, så här, de är, ja, men då återigen, gör det till en rolig grej, uppmuntra dem tidigt, alltså innan ni bestämmer en helg, och sen uppmuntra, att göra en rolig grej, ersätt det något annat, att ni tillsammans kanske går ut och går i skogen och, eller ut och leker, alltså man ersätter det då, så att för att tänka, då gör man ju även en tjänst för barnen också då, man börjar få, att de får ett medvetenhet av det också, och reflekterar. Så att, för jag menar, det är det återigen, det är att det, alltså jag förstår ju verkligen då, så det är ju inga pekpinnar jag kommer med, utan jag bara menar här att det är så lätt hela tiden att man hittar ursäkter, och det vet jag ju själv hur man funkar, va? Liksom det här är lätt, nej, men jag ska fixa det imorgon, du vet, och så ligger man dåligt, att istället för att göra nu med en gång så är det gjort då. Mm. Så bygger man på en stress då, för du ska fortfarande göra det, fast du väljer att göra det imorgon för att du känner att du inte orkar med det, så går du och tänker på det, att jag skulle ha gjort detta då egentligen, och då lägger du den här tegelstenen du pratade om på en där. Så att det är som man har mycket att göra, alltså, vi alla har ju hela tiden ingenting att jobba på då, eller saker vi jobbar på hela tiden, det är ju så att man, och det är det som är spännande också med livet, det här hela tiden man utvecklas, man... Det är lätt att glömma det också, det här, jag tänkte på det du pratade innan, men som att, att man får inte, man ska inte gå och må dåligt för att man känner det, för du sa det, eller man sätter löften och men nu ska jag bli ett hälsofreak, och så går man all in, och så blir det för mycket på en gång också då. Mm. Så att, och jag tror var och en känner av då att, vad som är ribban. Och så precis som du sa, vilket det var jättebra sagt också, som vi pratade om där innan, att det här med ett misslyckande då, det är ju inte ett misslyckande, utan det är som du sa, det är ju en steg på vägen då. Och det är viktigt att tänka så också då, för att du tänker att du känner att det här har misslyckats, men gud vad jag är väldigt, vad jag kassar, då lägger man ytterligare den här tegelstenen som du sa. Mm. Så att, det handlar mycket om liksom att återigen höja och lyfta sig själv också. För vi alla människor är fantastiska, det är det. Vi alla har vi unika, fantastiska förmågor. Och, verkligen. Ja. Jag har svårt att tro att om det är ens någon som kan födas på den här planeten som är elak liksom från födseln. Jag tror inte det. Nej. Det är liksom den här påverkan och allt som händer då. Så att, ja. Mm. Ja, absolut. Och det är ju när vi hamnar där, tänker jag, som i med känsla av misslyckande. Jag gjorde ju ett klipp där med att prata om hälsa och skuld. Och det är lite kopplat där, samma sak. Att det är som att när vi hamnar i misslyckande, då hamnar vi på så låg frekvens, och då blir det svårt igen att känna, men det förstod jag väl att jag skulle misslyckas med det där. För att vi på något sätt redan vet att vi ska misslyckas med grejerna. Och då är det är tungjobbat. Och sen dessutom, om vi då kan ha en omedveten koppling till att hälsa är lite så här pretentiöst, det är lite torftigt, man, lite förbud. Jag får inte äta av det jag tycker är godast. Och så här. Då är det ju svårt, och det behöver man ju inte, man kan ju vara mer eller mindre medveten om att man bär på dem, men när man börjar titta på det också, att, så ser man ju vad är det för så här dolda självsabotagegrejer jag kanske gör också i den här, att därför jag kanske kraschar, eller att jag gör inte de här, eller ja, inte kraschar, men att jag kommer av det jag sätter av att göra, tillsammans med att det kanske var för mycket, att jag nu ska göra liksom 10 000 förändringar istället för att jag tog ett steg då. Så det är, och det som du beskriver, det är ju egentligen det jag också säger som inre motstånd. För inre motstånden kommer ju upp som små såna här förklaringar. Ja, men nu blev det inte så för att det skulle vara så. Det är ibland så här, men jag gör det imorgon, vilket det ibland kan vara. Men ibland visar det som det, för det är inte alltid att det är så. Utan om jag bestämmer för att göra det imorgon istället för idag, så faktiskt gör jag det. Så är det ett beslut jag tar, det är ju någonting man gör i kraft. Men just det här när man inte riktigt vet vad det är som gör att jag upplever att jag misslyckas hela tiden med min hälsa, eller att jag inte kommer ända fram med det jag sätter av för att göra, så kan det både vara det här, dels att inre motstånden, och jag har inte riktigt kläm på vad det är jag gör eller vad det är som kommer upp, och vad är jag rädd för egentligen. Har jag till exempel en självmedicinering med mat som kan vara dold, den behöver inte vara särskilt stor, alltså det kan ju vara att skulle jag få frågan kanske jag skulle svara nej, liksom nej, det tror jag inte. Men sen när man då börjar ta bort eller ändra det, då kan den visa sig att det är så här, man får inte äta det här, eller att då kommer rädsla, eller vad det nu är som är kopplat till det. Att det är så det visar sig. Och då blir det också svårare att, när man inte är beredd på det, eller när man öppnar upp för att okej, jag gör den här förändringen nu. Jag kanske reagerar
med att dels för att vi tänker att när jag ska göra de här förändringarna så gör jag ju positiva förändringar. Men jag kanske blir lite sämre. Jag kanske får ont i huvudet och jag får lite så här, det blev inte så roligt. Just för att, ja, jag tänkte inte på det. Jag tänker att jag äter ju bättre, nu ska jag må bättre. Men det kan vara en sån här dipp innan, för att då börjar kroppen processa och det börjar hända saker. Som också gör att man känner att men det där vill jag inte göra. Så det är oftast är det lite den här relationen till hälsa som kan. Och det är också det här med att skapa lite medvetenhet kring det och se vad är det, vad tänker jag när jag tänker hälsa? Jag tänker nog lite förbud, jag tänker att det är lite så här, ja men man är ute i joggingspåret tidigt på morgonen, är men lite min grej. Alltså att vi kan ha lite föreställningar som vi kanske inte innan har varit medveten om. Och då är det också svårt att göra den förändringen, för vi får aldrig riktigt den genuina motiveringen till att skapa den förändringen som jag kanske behöver för att det är kopplat till massa annat som inte känns så himla positivt då. Så det kan också vara ett tips. Ja, verkligen. Och jag tänkte det. Ja, förlåt att jag inte meningen. Nej, inget, absolut. Nej, jag tänkte att vi skulle börja avrunda här, och så vill jag ju bara då att gå in på din hemsida och gå in på din YouTube-kanal och börja prenumerera på den och stötta. För det är också det att prenumerera och gilla, det hjälper till med algoritmerna. Då hittar andra människor din kanal också då, i och med att YouTube får föreslå den och sådär. Så att det är viktigt där också, tänker jag på. Det kostar ju ingenting, det är liksom bara två klick på mobilen eller på datorn, så hjälper det till också då. Mm. Och alla de här länkarna till din hemsida och YouTube-kanal och sånt där, det lägger vi ner i beskrivningen här också, så de hittar. Ja, jättefint. Så tycker jag att det var ett jättefint samtal vi har haft. Jätteintressant att få höra lite mer om dig och liksom din kunskap, dina tankar, och som jag sa här innan, du är ett levande bevis på att någonting som du får liksom en dom på då, och så väljer du ett annat sätt som gör att du blir frisk från det. Det är ju fantastiskt. Ja, jag hade ju två vägar, kan man säga. Ja. Ingen att gå den traditionella vägen eller så, sätta av på att hitta en lösning. Det blev den vägen och det fanns en lösning, och som en liten extra tankefrö är ju också att om det här inte är obotligt, vad finns det mer? Det kanske finns mer områden som kanske inte är riktigt vad som har utgetts för att vara. Så det kan både inge hopp och kraft för att fortsätta sin egen hälsoprocess, för att stärka sig på alla sätt. Alla steg räknas. Och med en stor portion av självkärlek för den process vi går igenom när vi sätter igång. Därför att allting som ska upp och ut kommer ju gärna under en sån process. Det var många gånger som jag ville ge upp. Många gånger som jag kände att det här kommer inte gå. Och är jag knäpp eller? För att hela världen säger att det funkar inte. Och så sitter jag här och säger, jo, det ska gå. Så när man kommer igenom dem så finns det alltid hopp. Och det finns, och det får vara med. De dipparna får vara med. Det är de här dalarna som får vara med under tiden. Så det kan vi avrunda med. Ja, det var bra. Tackar jag så mycket. Vi ses. Så hörs vi när vi hörs, som man brukar säga. Ja, men det gör vi. Jättespännande. Aha. Tack så mycket att jag fick vara med. Fantastiskt arbete du gör. Tack så mycket. Tack.